Hej och välkommen till min nybörjarkurs. Jag kommer till dag 5 och jag försöker liksom, jag har hållit på med CAD ganska länge, sen har jag haft ett uppehåll och hållit på med Excel istället. Men jag försöker liksom, om jag skulle gjort, lära mig det en gång till, vad det är viktigt. Och senast visar jag att man kan få en solid, ganska simpel solid, och sen då utgå från plana ytor på soliden man har skapat. Då mejsla ut någonting komplext. Jag visar en ring som jag, att vi inte hade bend-funktionen i Fusion 360 som man har i SolidWorks till exempel. Att man då kan mejsla ut ovanifrån att det ser ganska komplext ut. Man har en cityscape ring från en stad som är då snurrad. Eller varpad heter det väl i SolidWorks. Och sen kan man göra det i Fusion 360 genom att mejsla ut. Principen är lätt då, fast. Så man kan göra ganska mycket redan från början då. Det kanske inte är det smartaste sättet att göra en solid på, att mejsla ut det. Men det kan vara kul att liksom lära sig grunderna och ett naturligt steg till att gå vidare då när det inte räcker med soliden. Ska jag visa här då att man har construct och då har vi planen, man har axlarna och punkter. Det är det det utgår ifrån när man håller på med solidmodellering. Att man med hjälp av punkter, fast då har vi vår solid då man utgår ifrån. Och man har axlar och då har man på soliderna har man sina edges, alltså kanter, det blir ju en axel då. Och sen då planen, det är ju de plana ytorna då. Och då tänkte jag visa att man kan lägga till då plan. Det är väldigt vanligt att man tar offset ett plan till exempel, det använder man hela tiden. Men sen oftast bör man, och midplane också väldigt vanligt. Sen är det inte så mycket mer. Axel har man oftast i soliden då. Eller edges, så att man har en kant man kan använda. Och sen om man ska göra ett svep till exempel, så tar man då along plane då. Och då behöver man ett plan längs en kurva. Punkter. Ja. Det kan man bara, om man ska skapa något nytt kan man sätta en punkt och utgå från det, men ja. Så jag tänkte visa lite på det, visa lite om det då. Till exempel, vi skapar någonting simpelt här då. Vi kan ta en rektangel. Nej, vi skapar en... Då tar vi tabben här, hoppar vi mellan det, tar OK. Vi gör en, helt enkelt en kub. Där har vi en kub. Och då ska vi kolla på vår hjälpplan. Det som är väldigt vanligt, vi kanske vill rita på den här då. Men vi kanske vill... offsetplan. Vi kanske vill börja inne i modellen. Vi har liksom inget annat alternativ när vi utgår från ytan då. Det kan vara att det ska vara en bit bort, men när vi ska in i modellen, vi tar, då har vi ett plan. Det är liksom, vi har liksom inget vi kan markera. Vi kan inte gömma, inte i Fusion 360 i alla fall, så att vi kommer in i figuren. Då kan vi skapa ett plan offset. Ta det minus. Och då kan vi kolla på construct. Då har vi plan 1 då. Och då kan vi skapa en grej då här. Vi tar... Då ser vi att vi den cirkeln skapade inne i kuben då. Och vi kan till och med, om vi inte kan markera när vi är inne i figuren, kan vi markera bodies och gömma själva den då.
så att vi kommer åt kameramarkera, sen får vi visa den igen och då har den som standard att den visar ett katt. Och okej, okay, den här, det här hade vi kunnat lösa genom att rita på ytan och sen ta extrude negativt och sen göra ett katt, men vi kanske skulle jobba in i figuren. Det har i alla fall ett sätt på offset om vi ska liksom ta oss in ner i figuren. Sen har vi lite här. Vi kanske ska ha mitten, då markerar vi den ytan och den ytan, så får vi ett plan mitten väldigt snabbt om vi ska använda symmetri. Sen kan vi kolla på plane through to edges. Då tar vi den kanten och så tar vi den kanten, då får vi plan diagonal. Vi kanske skulle kattat den. Det syns på bilderna vad de går igenom. Man kan göra det här själv ju. Är det något mer? Vi har axel. Vi kan ta axel på två punkter. Kanske vill ha en axel. Då tar vi en punkt där och en punkt där. Får vi en axel då. Och då tänkte, ja, vi tar cancel där och så skapar vi, vi tar bort alltihopa. Delete. Och sen har vi våra, i construction har vi våra plan då, vi tar bort dem. Vi skapar en ny då. Nu blir det lite rörigt här. Där skapar vi den. Och vi skapar en spline. En lite organisk form här. Det här kan ju... Och sen finishes. Det blir en path till ett svep då. Till exempel. Detta blir vår bana då. Här kan man då skapa ett plan. Ska vi se vad vi har då någonstans. Plane along path. Markerar banan. Och detta kan vara bra när man ska då göra ett svep. Då att jag ritar en profil. Går längs banan så får jag en solid. Jag kan ju för sig visa det. Då tar man planet. Som är skapat tangentiellt mot banan. Vi har planet där. Och sen då ritar vi, sen får vi ta att vi har punkten på, blev det på den där, ah, den gick igenom där, då är lite, där är den tvungen inte behövt göra. Sen då går vi, det var egentligen inte det här jag skulle visa, det var hjälpmedel, men tar vi ett svep. Då har man profilen, markerar profilen och sen pathen då. Och står där. Nu har jag strulat till det. Vi tar bort. Vi tar bort. Det borde visa att man har gjort fel. Vi tar bort den där delete. Och vi skapar. Vi ska skapa på det planet där. Där punkten från den där. Jag tog origo. Eller är det den där?
Nu har jag tagit... Nej, det borde gå. Det borde gå. Vi skapar en ny och vi tar en cirkel. Vi har bara den. Det är den. Jag har gjort rätt. Den går i Origo. Fast det kan vara att den... ja, nu jag är ute och cyklar. Vi har alldeles för stor radie jämfört med att den ska böjas här och här. Det är det som har felet. Det var inte att jag, den gick i Origo. Det är det jag trodde, att jag inte tagit rätt mittpunkt. Det är rätt mittpunkt, men vi får göra en grej. Vi får minska ner den betydligt så att den kan svänga i krökningarna på banan. Nu ska det gå bättre. Och då tar man... vi ska ta revolve, vi ska ha svep. Nu är jag förvirrad. Sweep. Och då har man profilen där vi har en betydligt mindre radie eller diameter, och vi har pathen, och där går det alldeles utmärkt. Det var bara att jag visade lite fel där. Man kan tänka fel när man är lite ringrostig, men där gör man ett svep då, och då har man även hjälpmedel. Då använder man plane along path. Och då har man punkterna, man har axlarna och man har planen. Och det är samma sak, man kan ta kanterna, man kan ta tre punkter, man kan ta så man får en mittpunkt. Och man gör samma sak, två punkter skapar axel. Och sen kan man använda ytor då för att skapa punkt. Så det är liksom för att få mer kontroll på när man bygger sina modeller. Har man hjälp av det här då, construction, och det är liksom bygga upp någonting som ska vara exakt i det du går ut på i solidmodellering. Tack, Kay.